säkert får det gå mycket bättre. Det finns en massa justeringar under. Ja. Nu åker vi lite. The old button panels with a new one and a separate floor indicator. Kunde man inte få någon intern sån här våningsvisare på själva panelen? Ja, det finns, men det är också man då. De här är så enkla, för här kan du då sätta upp den här lilla generatorn på taket. Det blir så mycket mer avancerat om du ska in den här i. Aha. För då går den ju inte med den här stället. Ja, det blir maskinrum då. Nu ska jag också köra maskinrumsfilm. Ja, den här tydligen blev det ingen maskinrumsfilm. Man kan ju manöverköra här från frågan på en annan. Ja. Så här såg de ut på Stockholms central, va? Ja, typ. Kommer ni in där och filmar då? Ja, vi kollade runt där när de byggde. Ja, vi fick kolla i maskin också. Kan man överköra med upp och ner knapparna här? Ja. Vänta, rådda på mig. Ja. Så det är okej, tänkte jag bara fråga först när man trycker och sen. Helt rätt. Nu ska man åka på en rak höger. Ja. Här kan man inte få upp. Vänta. Ja, men där. Vänta. I samma styrskott där. Nu är det spionverksamhet. Ja. Men det känns som att de ska kolla på något annat då. De ska få en utbyte av det hela. Faktiskt väldigt annorlunda den här kretsen än de i Stockholms central. Det var ju bara rädd att se. Sen är dörrarna som öppnas den här. Ja, det här är ju en PC, eller ja, kalla det vad du vill. Mm, ja, styrning säger jag. Eller datastyrning säger jag. Jag tror de aldrig använde data digitalt. Jag tror de bara körde det här. Nej. Ganska intressant här. Det är min favoritmärke, DV. Va? Ja. Nu jävla stänger luckan här. Ja, jag ut igen. Va? Innan du stänger igen den. Jag hör. Ja. Står de med en Kone-kille som heter favoritgame. Ja, Kone är min favorit bland de som finns idag. Men DV finns idag. Nej, de har köpts upp av Schindler. Ja, de heter vi DV Schindler. Nu är vi stänga. Nu stänger butiken.